Välkomna till Minecraft! Hallå! Tagning 2. Ja, det blir det. Vi spelade in ett avsnitt igår, men det vart lite konstigt för jag råkade spela in mikrofonen från webbkameran. Så det... Mm. Ja, det lät så här. Så här lät det. Vi byggde klart här uppe. Ja, 7 våningar blev det. Totalt. Ja, ska se hur det ser ut. Så vi körde 2 våningar där. Ja, huvudet vart typ i mitten. Ja, det blev fan bra. Ja. Ja, så där lät det alltså. Nej, men fy fan vad det lät alltså. Ja, det där lät inte bra. Nej, jag gjorde samma sak när vi spelade in Don't Starve en gång. Ja, exakt. Det var på förra veckan blev det. Mm, inte precis. Det som kommer imorgon. Nej, så det som hände i det avsnittet som inte blev med, det var att vi byggde ut mobfarmen. Mm, nu är det ju 17 våningar. Istället för, vi börjar på... Nej, 7. Jag får säga 17 för vi hade 5 från början, så byggde vi på 2. Ja, det är gjort med dirt. Ja, för det, sidan, ja. Ja, för det är där vi hade så mycket av. Men den ser ganska bra ut. Alltså, det, som sagt, ansiktet sitter ju nästan i mitten. Ja. Man skulle ju kunna tänka sig att det faktiskt är i mitten. Ja. Nu tänker jag att det räknar, för det är säkert inte det. Men det ser ut som det. Ja, jag tror inte att det är det faktiskt. Vi måste ju lägga till ett huvud där på sidan, på den här sidan. Ja, det är ingenting där, nej. Nej, jag vet inte varför vi aldrig gjorde det. Det kanske var för mörkt. Vi tänkte på typ Enderman som fanns kvar. Ja, Enderman och Creeper är det. Ja, men Creeper kan vi göra. Mm, det känns ju lite mer standard. Ja. Så jag satte ju en skylt här nere. Får vi gå och titta på den. Mm, det kan vi göra. Hopp! Här. Det är 1792 spawningrutor och 7 våningar. Åh, härliga siffror! Ja, härliga så, siffror! Det vi måste göra nu, som vi gjorde lite i förra avsnittet, eller i det som vi inte kom nu. Hej, häxan! Hur fasen överlevde hon? Jag vet inte. Hon har inga fäddfålingsskor. Nej. Men de häxor har mycket mer liv, det har inte jag tänkt på. Hon kan inte spåna där inne då? Nej, det... Nej. Ah, ja. Det var konstigt. Ni får gärna skriva i kommentarerna ifall häxor har mer liv. För det kanske de har. Så jävla ful. Det är ingenting jag tänkt på. Men de flesta brukar ju dö i alla fall, för det finns ju drops ifrån dem. Ja, exakt. Ja, men vi har ju socker och skiten i det. Ja. Jo, i alla fall. Det vi gjorde var att vi lyste upp grottor här under marken. Mm. För att det ska kunna spåna mer här. Så ifall det spånar mobs under marken, då kommer det inte lika mycket här uppe. Nej, om man tar bort så att de inte kan spåna någon annanstans än där uppe, då jäklar kommer det ösa ner mobs. Och då har du skrivit koordinater i chatten. Där ja. Mm. Emellan de där ska vi leta på grottor och lysa upp. Ja. Har du material... Det vill säga det här med dig. Nej, just det! Det var ju inte jag redo trots allt, men det går snabbt att hämta. Så, drar jag på fast här. Och nu blir det natt, så det blir skitbra. Mm, drar på fast. Och det är på grund av att den här lilla X-ray-grejen jag ska göra fungerar inte med på fancy. Mm. Hoppar vi ner en bit, och sen den här. Jag tycker den är rätt smidig, den här. Kan man sitta så här, och sen tittar man ut och letar efter grottor, där är det där hålet under mitt hus. Oh, nice! Mm, ser skitfränt ut. Så här är den där saxen. Alltså, jag ser inte en enda upplyst grotta. Jag ser lite där, men det är den här railen vi satte upp till. Inte en enda upplyst? Inte en enda oupplyst. Ja! Oh! Tänkte väl, för vi höll ju på. Samt husen igår. Vi var borta vid Watcher Noobs. Ja, långt bort där under var vi. Och det behövs ju inte nu, kanske. Nej. Nej, för vi var ju typ... Oj, vad mörkt det var. Typ 300 block bort. Mm. Fast vi inte behövde det. Vi ska ju alltså... 150 block åt varje håll ungefär. Jo. Där sitter paint, så där behöver vi inte lysa upp. Jag ska vara mellan 359 och 150. Ja, på minus. Ja. Och det är ju jag med. Fast åt andra hållet. Ja, just det. Ja, men jag börjar här borta vid mitt hus helt enkelt. Och så tittar jag runt lite vad som finns. Ja. Aj! Hittar några gråter. Där det gråter saker. Där det gråter saker. Ja. Och så här porslinsdockor. Nej, de gråter så äckligt. Ja. Och sen är det någon som skrattar lite. Bara, så här i fjärran rösten. Nej, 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 nej. Ja, usch. en clown. Så, fast. Nu jäklar ser jag. Oh, det är en... Någonting. Det ser ut som ett block såg det ut som. Ja. Oj, aj. Jättefina grottor under. Jag ser en beacon.
Ja, du är där borta, okej. Okay. Det är där jag hämtar sten. Ja, precis. Och så är det några klyftor och skit. Och där ser jag någon som har gjort en fårfarm under en massa våningar. Ja, exakt. Mm. Tog en bild där det såg så fint ut. Här är någon som har grävt sig rakt upp här. Men annars, där borta finns det lite... Där! ...upplysta. Där har vi lava sjö. Sen kan man ju sätta ut en dirt här för att kunna se igenom resten också. Om man sätter den på väggen där. Bakom sig liksom. Ja, där man hoppar ner i hålet. Ja, funkar det då? Ja. Aha, nice. Nice. Mm, då ser man lite mer runt. Mm. Jag hittar en lavasjö här som jag ska titta ifall den är, ifall det finns någon grottor till den. Ja, ja. Det är ju det, jag tänkte säga att det är lite buggat, men det är inte buggat. Hela grejen är ju en bugg. Ja, precis. Alltså, men det är inte alltid man ser grottorna så som, man, så som de ser ut. Jag glitchade lite glitchad. Ja. Där har vi den i alla fall. Där uppe. Lyst. Om man sitter en liten stund, då ploppar det fram fler grottor. Ah, gör det! Ja, det ibland tar en stund. Jag tycker det ser så coolt ut att titta uppåt och titta på allt så här tall grass som växer. Ja. Det ser skitfränt ut. Ja, där ser jag lite. Och... Ja, vi går in där och kollar. Vad är det där för gång? Det stör något. Bakom micken? Vad har du hittat nu? Det är en jättelång grävd korridor. Är det inte våra gamla mining-gångar? Jag vet inte, det är mot vårt sort från noobs håll. Men ändå inte. Men där har vi lite sjö, den kan jag täppa igen. Och... Alltså, hur, ja. Det är inte... railroaden. Ah, det kan det nog kanske vara, ja. Jag är under den, fast du ser nog kanske inte mig. Nej. Vad är jag på? Minus 283. Ja, jag har en bit kvar. Mm. Det var väldigt lite grottor överhuvudtaget. Jag hittar typ inga grottor. Nej. Av någon anledning. Det är bra avsnitt då. Ja. Bara så här gör man och så hittar vi ingenting. Men vi lyste upp jättemycket igår när vi spelade in det riktiga avsnittet. Ja, exakt. Men tyvärr så var ju de grottorna på fel ställe. Ja. Och nej, det kommer inte gå att lägga ut det om ni frågar dig. Men fan, skjut inte! Nej, det är lätt. Det, ja. Det går inte att höra på. Nej, ni hörde ju så det lät. Det låter ju jättekonstigt. Vånansvärt dålig mikrofon på webbkameran. Ja, det är det på nästan alla webbkameror, tror jag. De har liksom tänkt sig att nej, du ska ha en annan mikrofon när du pratar i webbkameran. Det är nog så, jag tror det är på de flesta Logitech, eller typ alla Logitechs. Och nu köper vi den dyraste, eller du har den dyraste själv. Mm. Och jag har ju beställt den idag. Ja. Och då kan man tänka sig, om man köper den dyraste så kan man ju få den bästa mikrofonen. Ja, och om exakt. Den är kass, då är det ju de andra inte heller bra. Nej. Nej. Hoppa upp här en bit. Jag hittar inte en enda grotta. Nej, det gör du inte. Nu hör jag zombies här. Oj. Ja, det är natt ute så de kanske är uppe och vandrar lite. Ja, frågar om. Ja, precis som det är ytan jag hör. Jo, det är det nog. Det kan vara. Hmm. Ja, jag får nog faktiskt gå upp helt på ytan och gå någon helt annanstans. Mm, jag var här också. Kollar ifall det finns så små sjöar, men... Vad händer? Alltså, vem har kapat av träden eller ser de ut så? Det liksom fattas underdelen på dem. Enderman kan det vara. Ja, det kanske var det. Antingen har de tagit jordblocket eller trädblocket. Ja, vilka läblar. Ja. Då kommer jag säga att spränga sig. Aho! Så var en creeper där uppe. Det var nära. Nu... Det är fullt med mobs överallt i mörkret. I saw you! Och små bebisar med guldarm. Ja, jag såg att han jagade dig. Ja. Vart är jag? Ah, ut ur den där! Ut ur den där! Ja, fastnade i chatten. Oh, jag fick en guldhjälm. Nu har jag inte gått för långt. Man tycker att guldhjälmen från bebisar måste vara mindre. Ja. Det hade varit lite kul om den faktiskt var då, så kunde du inte ta på dig den. Bara för... Ja, den är så liten. Ja. Man får ha den på foten istället. På foten, ja. Ja. Nu är det typ 7 zombisar. Kanske en siege på gång. Ja, jag vill ju bara gräva ner mig och titta efter grottor, men det går liksom inte. Jag vet inte varför, men sist hittade vi massor med grottor och nu hittar jag inte någon. Nej. Men vi var ju i en stor grotta. Ja. Så följde vi bara efter den, så vi hittade ju en och sen... Som är superstor, som är typ under där.
Så kanske ifall vi går dit och försöker leta reda på vägen till spånen. Till, vad sa du, till vägen? Mobbtornet. Ja, ja, ja. Jag tror att alla gångerna gick åt andra hållet faktiskt. Det säger nog hunden också, tror jag. Alltså, gör det? Ja, men vad bra. Då får vi en liten chans på oss att hitta en grotta. Ja, precis. Så får vi visa hur det går till. Ja! Så där, nu är vi tillbaka. Nu har vi sprungit runt och letat och nu har jag äntligen hittat en grotta. Jag är såhär 3 block ifrån den när jag sitter i minecarten. Ja, jag var också runt här och tittade, jag hittade lite mörka ställen. Den är mellan badhuset och guldfarmen. Okej. Här var det mörkt och fint. Ja, för man kan ju sätta sig i vagnen när man är nere i grottan också ju. Japp. Och så kycklingar. Döda alla kycklingar du ser. Ja, det har jag inte sett någon än. Ja, jag hör en som kacklar här. Det är ju jäkla laggskapare. Mm. Och de lägger klägg överallt. Ja, så zombies plockar upp det och sen despawnar de aldrig. Mm. Åh, jäkla vad creepers då! Kanske ska ha svärdet i hotbaren också. Ja, det... Jag lägger fan aldrig ifrån mig de grejerna. De ligger alltid på samma ställen. Jag gjorde det nu för att jag hade en massa andra saker. Ja. Ja, inte ens då när jag har andra saker. Nej. Jag ligger alltid där. Så de är alltid upptagna de 4 första. Ja. De 5 första till och med, för jag ska fackla det också. Älskotta. Det här var ju massor med oupplyst. Ja, nu är vi nog... Bebis! Ett litet labafall här. Och det är precis som det var hos dig. Det är massor med mobs här. Ja, i samma hål. Ja. Ja. Wow. Bara för att de inte har så många andra ställen att spåna på. Ja! Att de är så ensamma. Ja, och då märks det ju att vi har lyst upp väldigt mycket. Yes! Wow! Hej hålet! Det är så här dåligt upplysta gångar här. Mm. Blandat med inte alls upplysta. Och här var det inte alls upplyst. Åh, guld kan ju behöva. Det tar jag. Guld är nice. Det här nu. Wow! Vi måste ju kolla sen. Innan vi avslutar hur... Om det vart någon skillnad, om man märker någon skillnad direkt. Ja! Är det F3H för att se hur många grejer... Ja, just det där. Du blir lite 21 har kvar. Nu är jag väldigt långt bort. Aj, brinner! Aj, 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 softisan! Ska, vilket håll? Däråt måste jag. Jag är lite för långt bort här. Woho, det var nära! Jag hoppar rätt ner i lava. Utan hink i hotbaren. Aj, aj, aj. Ja, det är inte bra. Ah, jag har också hink i hotbar. Har du? Så, nu har jag det. Hink i hotbar innan. Ja, det heter hans... en finsk bar. Hink i hotbaren. En finsk bar? Mm. En varm bar. Ja, hotbaren, ja. Ja, en... vad heter det? Ah! Det är som motsvarigheten till det här ishotellet. Ja, det var jag hade också ishotellet i huvudet faktiskt. Mm, det finns väl sånt i Stockholm. Vi hade tänkt att dra dit när vi var där. I Stockholm? Vi bara, ishotell, det låter som ett trevligt ställe. Men är det gjort av is? Det tror jag. Som vi där i Kiruna? Ja! Jaha. Ja, för mig, vi gick runt där och sen letade efter någonstans och ta en liten berra. Mm. Som det heter då. Ta en berra. Ja, det är det riktiga latinska ordet. Ja. Berrus drickus. Det är ifrån... det härstammar ifrån bär. Mm. Bärra betyder att man gjorde ju mjöd av bär förr i tiden och så. Mm, så blev det lite mer vinaktig bär. Ja, exakt. Och sen kom whippet och så vidare. Sen kom han, ja. Vart är vi nu då? Däråt ska vi. Oj. Ja, hitta lite grejer här och tända upp då. Men jag tror jag är så långt ifrån. Minus 141, men det var ju rätt bra, va? Det på vilken koordinat? Eller vilken? På X. Aha, ja men det är bra. Ja, visst är det. För det var ju till minus 150. Precis på kanten där, ja. Jag är på minus 30. Ja, okej. Så jag är lite långt bort. Men det gör egentligen ingenting, för då blir den ändå bättre om vi är en liten bit bort när vi knallar runt i stan och så. Mm. Eller inte i stan, utan åt det här hållet då. Så kommer den att fungera bättre. Här var det massor med kobbel. Vad som har hänt här? Någon som har byggt med kobbel? Jag har också varit med en massa kobbel där. Då kanske vi jobbar på samma ställe då. Är det upplyst? Ja, det är inte fasen.
Vad är det här? Aha, jaha! Det här är jag i badhuset. Okej. Okay. På att gräva mig rätt in i poolen. Okej, okay, det står lite konstiga block där. Ja, precis. Nu är jag under poolen. Ja. Jag gräver mig till andra sidan. Ska vi ta en liten titt här borta. Men du vet vad man brukar säga? Bättre än pooler... Nej, vad säger du? Oh. Bättre än rövare i poolen än... Alltså, jag sa tvärtom. Ja, det beror på vad man föredrar kanske. Ja, exakt. Man har väldigt, väldigt snälla polare. Jag föredrar det första. Ja. Det kan ju vara trevligt. Jo, ja, för mig personligen så skulle jag nog säga det också. Mm. Jäklar, nu ska vi kolla en gång här igen då. Ska vi se ifall vi hittar något. Ja, jag ska också titulera lite. Hur många... Jag har 16 kvar på den. Oj, där. Är det... Det där är ju ett fel håll. Vad hade vi nu då? Plus 470, ja. Ja, eller 510. 510 var det, och jag på 437. Ja, det är bra. Oj, oj, där har vi, precis bredvid mig har vi värsta gråterna här. Aha! Samma här. Mm, kanske samma. Bara... No. Jag måste fan gå upp och hämta till pickaxe. Jag kommer ju tappa bort den istället. Om du gräver rakt upp och gör en pelare någonting. Ja! Så får du gräva rakt ner igen. Jag vill tända vi upp här så, så vet vart jag ska. Det är alltid bra. Ja, jag hör skelett här så det är bra. Det är mycket bra. Mm. Oj. Jag ser om jag ens kommer upp här. Hur många har jag kvar på pickaxen? Åh, jag har 11. Åh, kan jag komma upp? Nej, det kommer jag inte göra. Jo, kanske. Det här är ju helt åt fel håll, men jag kan inte låta bli. Så. Så, nu var den klar. De var ändå hittade den oupplyst. Även fast det var åt fel håll. Ja. Men de som vi hittade igår, de var ju sanslösa, de grottsystemerna. Ja, det men var de. Det var egentligen tur att de var så långt bort. Det var megabit-booster från Man & Beyond. Ja, såhär 20x20 tunnlar. Ja. Den här pickaxen jag har nu kommer jag slänga, för den går inte ens att laga. Aha, den är så dålig. Mm, den är så bra menar du? Ja. Den är så över OP så det går inte. Ja, precis. Det är fan riktigt kast att det inte går att göra någonting med dem. Ja, det är faktiskt synd. Jag hoppas att det kommer i någon framtida uppdatering. Jag är omgiven av lava här, hör jag. Wow, där var det! Så. Ja, jag var också nästan vid badhuset. Jaha! Om det är någon gång här nere. Nej. I'm going back to find a pickaxe. Da-da-da-da. Du skriker timmer. Nej, då var det ingenting där. Jag skriker timmer, ja. Ja. Ett håll var det. Däråt. Hålla in i väggen här då. Ja, jag har en pickaxe i mitt lilla hål. Ja, det ska jag ha. Jag har en där. Vilket skit jag har. En svamp. En kyckling. Jag lyckas en silkespicka förresten. Nu? Nej, när jag var grävde igår. När jag var grävde Netherrack och sånt. Jaha! Så jag en ny picka. Så fick jag en och döpte den till Smekande vinden. Oj! Ja. Riktigt indiannamn. Ja, det var det. Jävlar vad kött jag fick. Är det? Ja. Guld. Jag måste vrida runt så här som man ser. Tittar jag rakt fram, då ser jag inte... Träna ovanför, men titta lite uppåt. Då bara plopp så ploppar ett gräs och allting fram. Det gäller att kolla runt lite i olika vinklar. Chain chest plate, protection 2 on breaking 2. På hur många levlar? Nej, alltså jag fick den nu av en somble. Eller skelett. Jaha! Han gav den till mig helt gratis. Nice, det var ju mycket trevligt gjort. Mm, jag tyckte det var snällt. Ja. Där har gemytligt om inte annat. Vart är jag? Jag tappar bort mig. Jag är under vägen någonstans. Eller som Sture skulle sagt. Vart är jag någonstans? Jag har tappat bort mig. Ja, tror jag. Tror jag. Ja. Jag är typ utanför ingången på badhuset. Jag såg en amerikan. Det var Figgen som länkade till mig. Men det var en amerikan som körde Stures stuga. Okej. Okay. Det var skitbra. Han hade en svensk polare med sen som fick översätta. Så fick han förklara om Harald Treutiger och allt det där. Okej. Okay. Ja, det var skitkul. Det kan jag tänka mig. Var det någon liten youtuber eller? Ja, det var det. Ja. Brusade lite och så. Ja, precis.
Och vad är det där borta? Vad är det där? Vilket håll är det åt? What is my bearings? I can't find my... Åh, det är åt rätt håll! Det är åt rätt håll! Åh! Åh, halleluja! Jag tror jag hittade en jättestort oupplyst område. Jaha! Mm. Dit jag var på väg här, men jag hittade inte min... Det var någon ravin där med. Som är halvt upplyst. Ja, ja, ja! Jag kan väl lika gärna gå upp här istället och knalla på ytan. Är du som skjuter en pil? Ja, det är... Då är du alldeles strax här då. Men det kan vara min grotta som dör vi nu kanske då. Aj, jag är under dig. Ja, hej. Hallå. Jag kommer ner. Jaha, jag var på väg upp. Okej, nu får jag kasta Enderpearl. Ja, se om du kan inte träffa mig. Ja, det kan du. Hoppa bara. Hejdå. Det är här. Jag ska häråt hoppa. Är det. Ja, precis. Jag har en kobbel. Nej, här var det ju, här. Det var här mitt hål va. Jaha, ja, jag såg en typ det blocker någonting häråt. Mm. Jag hoppar ner här och kikar läget. Ja. Nu glömde jag att det här har jag jord under i och för sig. Kan man täppa till hålet. Ja, just det. Ja. Här borta. Ajajaj! Ajajaj! Ajaj! Hur... Åh, vad det är mobs. Här tar vi. Fort som fasen innan de spränger mig. Ja. Kom igen och säg att jag hittar den där igen. Här har vi grotta. Upplyst grotta. Härliga grottor. Nu är vi en oupplyst jäkul. Jaha. Det var där jag skulle vara. Vad fan var den där ravinen någonstans då? Oj. Nej, nu ser inte jag den när jag gick iväg. Det här är jättesvårt. Mm, det är det. Man får trixa och flaxa runt med. Med musen. Ja, det är så vanligt då. Nej, jag kan inte. Oj. Det går stå in i lövet också. Kan man gå runt lite? Du kan, softis. Om man hoppar ut ur minecarten så man står i lövet, då kan man liksom gå lite på det blocket man står på. Ser man under sig också? Nej. Kan man inte, nej. Men jag hittade en grotta här faktiskt. Ja, ja. Så dit ska vi. Om det måste vara en bit bort. Vi kan trockla sig ner här. Mm. Kör en sån här diagonalgång. Hej skelettet, står du där och skelettar dig? Sparar du kobben? Ja, det ligger i min kista. Ja, jag tänkte eftersom vi har det dåligt med det så kan det vara nice att spara det. Jag har bara en stackkubble. Mm. Här, men jag har lite mer kista då. Skit jag faktiskt i att ta järn och sånt. Mm, det gör jag också. Bara guld tar jag med mig. För det kan vara ganska coolt att ha. Ja, guld är coolt. Där tog det stopp på min grotta. Det gjorde det. Så det var ju bra. Ja. Ja, jag gillar när man hittar dead ends faktiskt. När man gör såna här grejer. För annars så... Då tappar man bara bort sig till slut. Ja. Se om man kan hitta den där igen nu då. Det glitchade lite här. Så nu hör jag en zombie. Oj. Hopp ut. Någonstans. Hopp ut. Ja, hobbit. Bubu. Så, nu jäklar. Och ja, så hoppar ut. Börjar se nice. Och jäklar, det är ju rakt under mig här. Är jag på det bra koordinater? Det är... Ja. Ja, det är jag. Nice! Jag tror det ser ut att vara rätt mycket här faktiskt. Mm. Tre, och sen... Bort får jag. Så. Bort får jag. Får jag tappa bort mig? Ja, det får du. Och så hör jag en kyckling igen. Alltid dessa kycklingar. Under marken. Ja, där var du. Jäkel. Här, det kan tänkas kanske att jag skulle behöva hjälp här. Vi ska se om du branchar iväg. Precis. Alltid bra att så. Vi hade tänkt att bjuda in dem. För att hjälpa oss på det här. De vars namn man inte får nämna. Nej, men Figgen och Wiffy. Figgen skatt. Ja, just det. Tindra heter den förresten. Är det så den heter? Ja. Aha. Men det får man inte säga. Nej, det är hemligt. Så säg inte det. Skriv gärna där på typ hans Instagram och till han på Twitter och sådär. Ja, precis. Skriv att din katt heter Tindra. Den är jättefin. Ja, då blir han glad. Mm. Här är det ju någonting väldigt mörkt. Jag är på minus 250 plus 470.
Ja, jag ska lysa upp lite här bara. Här tror jag det är massa grejer faktiskt. Det här är precis i utkanten av området. Vilka chords har du? Minus 250 plus 470. 470, 250 var det första. Ja, minus 250. Minus 250 är på väg till nu! Jag hör höna. Ja, jävlar. Kills it before it lays eggs. Jag hör den, men jag ser den inte. Enda gången det faktiskt gick att använda på riktigt. Det var så ringde nu då, förutom figgen. Hunden. Hunden. Var det då? Ja, det var hunden som ringde faktiskt. Okej. Då pausar vi lite grann. Ja. Paus. Så där, då var vi tillbaka. Jajamän, så här ser det ut. Ja, vi har lyst upp. Hur länge höll vi på efter vi avslutade? Det var typ 20 minuter, halvtimme i alla fall. Ja, en halvtimme, det tror jag. Ja, och det vart en hel del upplyst. Mm. Så nu står vi här och tittar. Och det droppar ju inte riktigt så fort som jag vill att det ska göra. Det går ju ganska fort, men det ska, ja. Jag vill att det ska vara liksom ett konstant flöde av mobs. Ja, det tror jag inte kommer hända här, men det går ganska fort. Det är 5 stycken är rekordet, vet jag, på en samma gång. Ja, som bara ramlar ner typ samtidigt. Ja. Det är rätt bra drop rate faktiskt. Ja, det är det. Men ibland så tar det en stund och kommer ingenting. Nej, precis. Så jag hade en liten fundering på att sätta en villager här någonstans och försöka locka ner zombisarna. Så det går lite fortare. Ja, för de ser dem fast de står där uppe. Ja, jag tror det. Jag tror att de ser igenom väggar och de ser överallt liksom. Ja, men precis. Så då ska de bara knalla direkt ner i hålet och de bryr sig inte om någonting då. Om det inte hade dragit in ljus så skulle jag gärna gjort den här av glas. Så kunde man se mobbarna här uppe ifrån. Ja, just det. Ja, precis. Ja, det är sant. Det hade varit rätt så trevligt att titta in. Ja, det skulle vara coolt. Så det var allt för idag. Mm, tack så mycket för oss. Glöm inte att tumma upp videon. Och lämna gärna en kommentar. Gå in på våra privata kommentarer. Eller kommentarer också. Gå in på våra privata kommentarer. Ja, de som ingen ser, de är privata. Ja, länkar ligger här under till våra kanaler. Där vi lägger ett videos själva. Jajamän. Vi ses ju imorgon i Don't Starve Together. Jajamensan. Kan bli sista avsnittet. Det kan bli det. Det är ganska troligt att det blir det. Mm. Vi går en ett säkert öde. En mörk väg. Ja, det gör vi. Jäklar mörkt då. Ja, det var det. Så, hej då! Hej då!